Just där hur bråttom det var, även om jag hade sagt nu är det bråttom som mattan.
Janne Scherman som är chef för TV4, han satt i publiken och ringde till Kaknästornet och bad dem att få mer tid. Och att de kunde stryka nyheterna, men det ville de inte göra. Så det var ordentligt krisaktigt, ville jag bara meddela ifall ni tyckte att jag såg ovanligt stillig ut. I övrigt så tycker jag att programmet som så, vi håller på att lära oss hela tiden också, vi som gör programmet, vilket är lite roligt. Och det känns som om vi har hittat formen. Så nu på söndag så blir det Lars Vegas trio. Jag kallar dem för Östersundstokarna, för det är de ju. Det är ju ingen lek. Och sångaren, han är kortare än vad jag är, så det ska bli roligt. Så han kan ju brotta ner. Och förlåt så har jag ju ett stjärnskott med Lotta Engberg. De spelar in det på söndagarna och så sänds det på torsdagarna, men det var fara för liv och läm. Så att de visade ett annat program på torsdag som i och för sig handlar om bakom kulisserna. Superpratat! Nu ska ni få träffa de artister som ni kommer att få se ikväll och kommer att njuta av. Vi ska se vart... Ja, men här står de ju! En stor varm applåd! Rångedal! Hallå! Kolla! Hej! Kolla! Fräscha, pigga, glada, laddade. Vilka kyrkor ska vi kolla bevista? Ah. Så titta på rångedal.se, får du se om vi bevistar er någonstans i närheten. Och det är en kyrkoturné. Är det anpassade melodier? Till just kyrkan? Ja. Ja. Ja, men det är så här, vi tycker så jättemycket om julen och kyrkomusiken är ju ofta den här kör. Och det är liksom så här en stor ryggsäck som vi har, det här kör och jul, det hör ihop. Ah. Fantastiskt skönt att åka ut och liksom leva körmusiken en stund. Jättehärligt. Vad härligt. Ja, men jul och kör har ju liksom... Någon ny platta då eller något sånt där, någon CD? Nej, vi hann inte med det i år. Ni jobbar för mycket. Men det kommer. Ja, det är klart. Nästa år är det definitivt. Det är ny jul nästa år. Ja, ja, men det är alltså, man kan aldrig få för mycket jul. Det är det. Alltså när det är jul, då ska man vara jul på riktigt. Ja, exakt. Helt klart. Ja, vad trevligt. Och ikväll, vilken tid kör ni? Jag hoppas att det är 23.00, för jag säger att det är det nu. 23.00. Så håll koll på det. Och det är här. Vi är här, precis. 3.00 kommer de att stå här. Och så kommer de att blanda om varandra så ni inte känner vem var nu vem. Lycka till på min roll idag! Nej, det var faktiskt jag som prövade den med toaletten. Nu är det dags att dela ut. En var, vadå en var? En bricka var. En bricka var. En penna var. Jajamän. Ut. Det är många. Ja, just det. Man kan inte ta en bingo i ettans fält och så treans fält, utan det ska vara i samma fält så att säga. Lite svårt ska det vara då. Ja, det ska vara lite krångligt, men vi ringer med, vet du. Absolut. Det är bättre att ropa emot så mycket än igår. Det är någon som trodde han vann, men vi har inte börjat utta än. Då tar det lugnt i baren. Så till slut har vi någon, eller kanske två, som har 5 rader bingo, och då är det en fantastisk vinst. 15 000 kronor från Klubb Erik som är med på båten också. Och titta där! Det är person. Roomservice, underhållning, och man åker, nu ska vi se vart man startar. Stockholm, Visby, Värnermünde, Berlin, Köpenhamn, Oslo. Och det är fullständigt lysande. Det ska man inte säga när man är på den här fina båten, men den är aningen så, vad ska man säga, klara. Och allt är inkluderat, eller hur? Ja, det är perfekta upplevelser. Och nu kommer jag ha ett erbjudande. Var finns det på båten under den här 6-6? Ja, mellan 11 och 15 imorgon. Och då har ni erbjudanden bland annat. Får vi höra vad ni har med lite ikväll. Så kommer ni av Klubb Eriks att få ett specialpris som ingen annan i hela världen någonsin har fått, eller hur? Helt sant! Nu kommer de inte undan. Så koll på detta par, och återigen en stor applåd till Klubb Eriks. Tack för vinsten, 15 000 kronor. Nu går ni på dit, det är en timme. Nu ska vi säga, den här behöver vi ju. Framåt så, och sen när man ska droppa dem bakåt, är det så? Eller tvärtom? Det är Carl som är den... Det var framåt, för, och så drar framåt igen, då kommer kulan automatiskt. Och så stannar den. Det är som en nytt varje dag. Blanda gör det andra hållet, tror jag. Och så blandar man bakåt. Just det. Det är jag.
jag har ingen aning om vilka som går vidare, utan bara att det är tre som får, en som får bingo varje bingospel. Och visst är det så, man duttar på vart det finns i alla fall. Saker jag sa, eftersom jag är på havet, så slipper vi tänka om det är höger och kors och tvärs. Fält är fullt, alltså fem rad kan man säga. Full bricka. Full, ja det kallt. Är det några som, är det några som sitter och bluffar? Imorgon får ni köpa brickorna och då får ni köpa hur många ni vill. Då går det jättebra. Idag när det är gratis bingo så är det begränsat, men imorgon får ni sitta med 11 avhandling, så är det här som sitter där. Lars Bergström, grattis. Från, vart var du ifrån? Örebro? Nej. Örebro? Från 19-området. Nu skriver vi upp dig tydligen för någon, ja, någon anledning. Men vi överlämnar pris, eller hur va? Ja. En bingolotto burka kunde man väl vinna. Det är lite gladare färger. De är så svarta på en gång. Ja visst, varför inte? Lite lila i dem. Hur verkar det? Ja, ja visst, kolla det. 7, 23, 45. Ja, 50. Ja, men den kommer ihåg 74. Nu har man en trotjänare. 9, ja, 29. Jo, 39. Ja då, 59. Ja då, och 63! Ja! Elsie Norrlander får bägge, eller alla tre, komma fram och så får vi dra lott. Vi har en hatt, vi har lotter. Den som vinner lottdragningen får grillen, de övriga, eller den övriga, får 1000 kronor att spela nätbingo för. Bingo är det också, nu blir det många. Ja, det är bra. Det blir dyrt för dem. Tusenlapparna ska regna. Då blir det ju spännande inför kryssningen, kan jag säga. Den 15 000 kronors. Ja, tänk. Den, om det blir lottning på den, det blir dramatiskt. Det är som miljonhjulet. Vi måste kolla med Klubb Erik. Valutan när man är i 3-4 länder. Det är en stor plånbok då. Det är... Det finns några gånger när man blir förvånad. Det är restema på söndag också. Ja, det ska bli, alltså låt ut resa till hela världen. Det ska bli så otroligt. Det är Maldiverna, det är Mexiko, Barbados och Säffle faktiskt. Jättekonstigt. Ja, Säffle. Husvagnscampingen där, minner man. 15 000 kronors kryssningar. Och bara många få. Alla ni som har fått bingo, kom fram hit till oss. Ni som har fått bingo. Ni som har fått bingo, tre rader vågret. Kom till informationen. Mamma väntar. Det är bara två hittills. Det ska vara fler. Kom här. Två på en gång. Välkomna, välkomna. Nu ska vi se, nu sköter notarius publicus detta, denna lottdragning. Men det är bara fyra här, det skulle vara, det skulle vara sex. Har vi någon fler som har fått vågret? Asta, det är hon. Linköping. Linköping, den stoltaste av. Och så har vi 3000 lappar. Stort grattis, bra jobbat. Jag har skylt här, vet du. Jag får bara plats med grejer, för det är ju inte kläder och allt. Ser man hur gubben tänker, vänta nu, pirra och så hur många ölflag. En grill. Jo, då är det årsprenumeration av Bingolotto. Värdet är, ja, det är över 2000 kronor. Ja, det blir ju mer för man vinner så mycket också. En första siffra nu, fyra rader, samma. Niklas, 35. Här har vi Olof, 67. 67. Nu är det så lite kulor som det blir svårt att fånga. Niklas, 42. Va? Fyra är på raken. Oj! 10, 8, 5. Nu kollar vi lodret bara för att det blir lättare att kolla. 19, 24. 30, 21, 22, 34, 37, 35, 31, 32, 59. Till vinnaren av den otroliga resan. Och
det kommer bli mera bingo imorgon såklart. Då är det jackpotchans på 50 000. Stort grattis! Priser i botten. Vi sitter kvar för att det kommer bli lite presentation här klockan 21 innan dansen börjar. Ja, så vi går och tar en liten break bara helt enkelt. Jajamän, tack för att ni ställde upp, tack för att ni spelade. Ha en god middag nu och kom som sagt tillbaka. Dansen börjar rången. Välkomna till Klubb Copacabana, denna bingo lotto kryss. Det är jättekul att se er. En del har varit med och spelat bingo här. Det kommer bli bingo imorgon också. Klockan 8.30 börjar vi sälja brickor. Man kan köpa dem i baren och sen så... Gäng på två. Tema. Jag gillar den där discjocken. Man vet aldrig vad musik man fick. Vad fick du? Boktipset eller vad var det nå? Ja, jag fick anslagstavlan. Anslagstavlan. Boktipset. Ninna, ninna. Ja, just det. Så. Det är kul att få vara här. Kul att ni är här också. Ni kommer få höra en liten upprepning om ni var här lite tidigare. Men jag åt tidigare precis som ni. Hoppas jag. Och kul att ni känner igen mig. För det betyder som sagt att ni tittar på Bingolotto. Keep it, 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 ke
60 kronor. Sex, jag får bära upp dem som inte orkar gå. Och jag är singel. Så är det någon som är sugen och är singel, så är det här en jättebra kontaktannons för mig. Så kan vi träffas sen i pausen. God morgon, hjärtligt välkomna igen. Det är lite piff och puff varning, men det hoppas att ni går med på i alla fall. Lite information i övrigt vad som sker i Bingolotto-världen. Sen mellan 11 och 14, då är vi ju nere i konferensen som ligger på våning 6. Uppe, precis rakt här. Där ligger det. Och så längst fram. Längst fram, just det. Så där kommer det finnas en massa olika aktiviteter. Ni kommer att kunna träffa Klubb Erik som hade den fantastiska vinsten igår. Den är Skandinaviens bästa. Det kommer att vara specialbullar. Jag vet inte om vi har Vasambonsor gänget här. De saffransbullar och lite sådana saker ska de bjussa på där uppe. Det är lite nyheter och sånt. Ni vet anledningen till att det luktar gott när man kommer in i pressbyrån och Statoil, eller då tänker man, baka de här? Nej, då är det de här grabbarna och tjejerna som har fixat att det luktar gott och att det är färskt. Så det bjussar de på. Vi har tablettaskar, vi har... Som igår också så är brickan uppdelad i tre rutfält som ni ser. När vi spelar en rad, ja då gör det ingenting, för då kan den raden vara vart som helst. Men när vi spelar två rader så måste de vara inom ett och samma rutfält. Etc. När vi spelar tre rader och fyra rader och fem rader som vi kallar full bricka, det är fem rader, då måste ett av rutfälterna vara fulla. Två spel kommer det bli. Vi tar en kort liten paus på några minuter bara sen när vi bygger om till det andra spelet. Men vi börjar med ett spel och då är det en rad, 100 kronor. För er som ser här framme vid scenen så kommer man kunna se numret och vi ska försöka vara väldigt tydliga så att numret hörs också. Och första raden är värt 100 kronor, sen är det 200, 300, 400 och skulle det bli full bricka inom 48 drag, då är det 50 000 och den jackpoten sjunker allt eftersom ju längre in i spelet vi kommer om ingen har fått full bricka helt enkelt. Och fast pris då är 500 kronor om vi går över 56 drag. Så gäller det att ropa bingo innan vi har ropat nästgående nummer. Så att ni vet det. Men vi ska vara klara och tydliga. Och det är bättre att ni ropar en gång för mycket och låter oss springa än att ni är lite tveksamma och så. Är ni redo? Ja! Ja, men då ska vi köra igång. Sen har vi massa extra priser. Så vi ska ha någonting som vi kallar för feta numret. På eran bricka, jag tror det är nästan längst ner, mellan rutfält 2 och 3 finns det ett lite fetare nummer med fyra siffror. Kolla här. Det borde räcka dumle till alla. Ja, en dumle per person. Vad är det med pepparkaksmak på dumle? Ja, det är jul nu. Ja, oh, jösses. Kommer fina grejer. Men nu ska vi dra igång. Och vi börjar med ett spel som sagt var en rad vågrätt. Missa inte detta. Och jag går och sätter mig i stolen och trycker fram siffrorna. Ja, titta, vi fick in en på slutet här, en lott till. Då vaktar vi. Det är lugnt, vi har tid. Och det kommer bli underhållning. Och för er känns som, efter båda spelarna, så vill jag gärna att ni lägger era brickor i den röda lådan där. 14.30 ska vi också ha lite lottning på ännu mer grejer. Då drar jag, precis oavsett om man har vunnit eller inte, så blir det en liten sån. Jajamensan. Det här är ju hemligt, så det får ni inte säga till någon. Men det vill jag införa i också på, det är en idé som jag vill ha på Bingolotto.
att man samlar, och för det kommer jag ihåg när man var några år yngre, att loket grävde ner och så drog man lite vinnare och lite sånt som hade skickat in. Ja. Det vill jag göra också, för det, jag gillar akvarier. Ja, men det är fint, vet du. Ja, det var så här, nu snurrar vi på urnan. Ja, men vi kör en nummer. Ja, då drar vi igång. Super. Lycka till. Och då kikar vi på skärmen då, eller? Ja. Och så säger jag. Och vad skakigt det blir. Eller är det jag som är skakig, eller är det... Ja, Ivar 22. 2-2. Och ni får säga till om det går för snabbt. Ja, Niklas 43. 4-3. Ingen fler som hade bingo? Nej. Får vi en liten applåd även om han sa det glad? Ja, precis. Åh, oh, vad roligt. Ska vi gå vidare då? Det tycker jag. Då är det två rader. Var det grannen som vann? Eller var det någon? De kände inte varann. Nej, de försköt varann. Ja. Nej, men maken var ärlig och sa att det är hon som brukar vinna. Så då var det någon som tog bredvid varen som fick en årsprenumeration. Kanon. Ja, det kommer bekvämt hem i brevlådan. Då kör vi alltså två rader vågrätt. Och då måste de raderna vara inom ett och samma rutfält av dessa tre rutfält som vi har i publiken. Då kör vi. Bertil 1. Nummer 1. Sikaxiformen är vis i något. Ivar 24. 2-4. Tre stycken har vi redan förkryssat åt er. Så ni inte behöver vara oroliga att de har försvunnit. Niklas 35. Alltså de... Oj, ja visst vet du. Julen kommer tidigt. Det är grannen mellan det där, hon som vann, ska vi se. Kollar du som kan, så ska vi kolla på trollnumret. 14016. Då ska vi se om det dyker upp. Och det var rätt! Och då, här är vinsterna. Jag var på tiden. Där har du det, där har du... Nej, du ska få en annan som mig. Ska vi se. Nej, men det måste jag hämta. Det blir så upphetsad. Prenumerera på Bingolotter och hjärt- och lungsjukas förening eller något. För barnbarnet hade en pacemaker. Och hon var med i studion också, barnbarnet. Så det var rätt person som vann 3 miljoner kan man säga. Vilken grej. Ja, ibland blir man tårögd. Då ska vi köra tre rader vågrätt. Tre rader vågrätt inom ett och samma rutfält. Nu är det 300 kronor bingofinalbiljett och massa andra smått och gottiga härliga priser. Gustav 50. 5-0. Nej, det var redan ner till hajen. Det är fel när vi är ute på havet. Hajen, jag vill också ha ett smeknamn som loket. Det kommer bli hajen. Nu ska vi kolla. Om ni hör mig nere i datatrafiken. 5-7-6-5. Ja, du, det ska vara 5 nummer och det är det numret som står precis under det. Jaha. Det är rutfältet okay, som har... Okej då. 1-7-2-9-4. 1-7-2-9-4. Ja, i varje rutfält, under varje rutfält finns det ett nummer och i det rutfältet jaha. Har fått bingo där. Det numret är. Man lär sig saker varje dag. 1-7-2-9-5. Fel igen. Vilken är det jag ska... Nu har jag läst två av numren. 1-7-2-9-3 då. Jag fortsätter läsa det som man var med. Ja! Ja men titta, nu läste jag rätt till och med. Du vet, jag är ovan. Jag har bara haft 16 program med Ingo Lotto. Men det stämde. Vem var som han? 40 år? Ja. Då är det en del gammal. Nu ska vi se kärlknöl och grejer. Rökt oxfilé. Funkar. Scampi. Blomkål, fikonsallad, Dimitris gösfilé. Den serverar de i Four Seasons, det såg jag. Vem är Dimitris? Stekt röding. Oj, oj, oj. Zucchini piccata. Han spelar fotboll i italienska ligan. Lättrökt anka. Hur vet vi vilka nummer vi skickar ut då? Ja, då blir det lite en dragning här, vet du. Okej. Okay. Vi drar väl igång. Det börjar på 5 i alla fall. Bonus, just det. 5 och en 4 och en 7a och 7a. 5477. Där kom näven upp.
Hittar du? Ja, titta, det var ju snabbt. Här är det som att gå i en biltvätt. 5588. 5588. Där uppe i fönstret. Hur tar man sig dit? Titta vilken motion du får idag. Ja, men jag brukar vara ute och jogga. Men jag vågar inte, det var för kallt idag. Han sitter här framme och det var så att den 10/11 dagen efter hade frun hans varit gifta i 33 år. Så han tackar fru Birgitta också för alla dessa år. Men först ska vi, är det fru Birgitta där? 33 år och här har vi ju då Elsa. Elsa, du ska få ett speciellt pris, du får en hel kväll med mig. Och så måste vi gratta ett fyrfaldigt befäl som nu är hipp, hipp!
Jag tänkte att vi ska få något lite speciellt också. Jag har det med en jaktfika här. Du ska få lite... Ja, rumsnyckeln ska du få. Hyttnyckeln med. Så att du kan ligga där när jag kommer in. Så kommer jag med fikabrödet. Nej, du ska få en drinkbiljett såklart. Min farmor heter faktiskt Elsa också. Det är inte vackert namn. Och hon är 84. Vi ska som sagt gå vidare till nästa fråga. Och nu letar vi efter gruppen. Vad heter gruppen som gjorde den här låten? Det är någonstans på 70-80-talet. Man ligger ensam i sin säng. Den här låten kan man sjunga oavsett vilket stadie man befinner sig i. Ja, faktiskt. Så har man tagit en julöl för mycket, då går det jättebra. Nej, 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 fantastiskt bra jullåt. Vem är det som är årets julvärd på Sveriges Television? Vem är årets julvärd på Sveriges Television? Spring ner, men kom ner hit till oss så fort ni bara kan. Eller så kommer vi att bära ner er hit. Vi ska börja med alla ni som köpte de här drinkarna i morse. Ni har fått en lott, hoppas jag. Och den lotten kan ta fram nu. Och då brukar alltid göra så här, in med allting. Så. Så är det bara att ta vilken lott som helst. Ja, spännande, spännande. Drinkbiljetter. Det är klart att man ska vinna på sitt alkoholintag. Ja, och då får man en kryssning med smörgåsbord och bussanslutning. Vilken färg var den? Oj, den här var polkagris. Polkagrisrandig. Japp, yep. Eller nu ska vi säga hallucinationsgul. Nej, serie B som vi bär till. Nummer 25. 25. 25. En man eller kvinna med troligtvis en drink i handen. Här kommer han. Här har nummer 25. Det
Jag tror att vi kommer ta det på skala 25. Jaha, välkommen tillbaka, få äta middag och komma hit. Vem? Nej, du får inte kram, jag ska bara klappa lite på ryggen sen. Ja, så är det. Vem? Mig får du en kram. Ja. På första dans. Vem får följa med? Vem bjuder du med? Ja, jag får se om frugan är sköter, så kommer jag hitta på någon annan. Åh, oh, kaxig gosse! Tack ska du ha! Applåder ska han ha vinnaren, ja! Då så! Nu kommer de stora grejerna. Nu har vi tre stycken första priser, eller rättare sagt ett första pris, ett andra pris, ett tredje pris. De ska vi faktiskt gömma och ta sen på slutet. För att alla ska ha chans att vinna, så tar vi dem först. Men så tar vi och drar ut på spänningen. Ah! Så om du tar det absolut första priset, och det är en sån här bingofinalbiljett. Då man får en hytt, man får middag och man får vara med i spelet, så kommer det att låtas ut 50 000 kronor garanterat. Den får du gömma i någon ficka. Det är bingofinalen det. Ja, det är bingofinalen. Sen har vi pris nummer två, kan jag ta. Jajamän. Det ska jag också gömma. Och det är en kryssning med oss för två personer i lyxhytt. Och ta chokladen, du får två. Ta bägge. Åh, gud, ja, jag... härligt. Ja, jag tar den också. Ja, men då kramar. Det blir ingen kram. Det hinner med. Nästa som får komma hit och välja är... Irene Andreasson från Finspång. Ja, det är granne med mig. Fin. Irene, är du här? Finspång kallas i Östergötland i gemene man för Äggskallebyn. Och anledningen till det var för att de började använda sugklockan i Finspång först av alla. Åh! Oh. Ja, faktiskt. Då ska vi kontrollera det när. Här verkar det... Då får du välja, här har vi gått i bordet. Vi har en sjal från... Atlas Design. Atlas Copco. Och så har vi kylbox, vi har parfym och vi har smycken. Det var kylskåd i toalett. Ja, men vad trevligt. Jag ser så det... Ja, det var... Nej, för hon var det. Det är för han. Men vi har för dam, tror jag. För hon. Givenchy. Nej, det var bara för män idag. Men du kanske vill ha en för man. Jag skulle säga en för öppen gubbe kanske. Nu gör vi så här, jag slänger med. Man får kylboxen och man får den här sjalen och så får man ett smycke. Ja, vad är det? Nu bestämmer jag. Birgitta Norman. Jag har ingen ort eller någonting. Hon får komma med legitimation. Norman, heter hon det? Norman, ja, två är. Då är det Norman. Då är det Norman. Antingen ursprung eller efternamn. Birgitta Norman. Ja då. Här kommer hon. Och en kram. Det är viktigt. Jajamän. Nu har vi två priser kvar av de här innan vi ska avslöja första priset. Vi tar varsin. Anneli Karlsson har valt, har fått lyxkryssning med oss. I lyxhytt. Spegel i taket, champagne på rummet. Från Bålsta. Jajamän. Och grejer också. Grattis, vad trevligt. Oj. Onsdag, det är så fint så där behöver man inte åka ifrån, höll jag på att säga. Men nu, helt ärligt, resten ordvitsar och så några normala. Men vem är normal i det här sällskapet? Kan vi diskutera. Så att jag har valt ut pris för sämsta vits, för det var jag tvungen till. Ja. Och den är så dålig så att den är rolig. Helt plötsligt. Nej, den är riktigt usel. Så här låter den. Hur är det att vara fastighetsskötare när det snöar som förbankat? Det är plogsamt. Visst är den dålig. Va? Det är Britt Andreasson som ska komma fram och skämmas och få en hoodie. En hoodie. En varm tröja med luva. Den är du ju. Det är plogsam. Ja, Göteborg. Ja, det var mycket sådana vitsar. Sveriges populäraste fågel, nederbörden. Ja, det är några som tycker de är roliga. Det är väl alkoholen.
Sen har vi en vinnare. Jag var tvungen att ta bort de som fick mig att rådna på insidan av huden och lite sådana saker. Och som var som jag kände igen mig dessutom av fräckisarna. Men däremot har vi en väldigt halvgullig story. Jag läser först storyn, sen tar vi fram den som har. Och den är, vi dansar på en fin lina här, det måste jag ändå säga. Det var tre kvinnor, en var singel, en var förlovad och en var gift sedan flera år tillbaka. Kvinnorna bestämde sig för att överraska deras respektive och köpte sig varsitt raffset i skinn. Några dagar senare träffades kvinnorna för att höra hur det hade gått. Och det var fantastiskt resultat. Singelkvinnan med sin dejt, ja då blev det pang på rödbettan. Och hon förlovade, samma sak. Den gifta kvinnan sa, det gick inte så bra. Mannen kom hem, satte sig i soffan, satte på tvn och ropade plötsligt, Batman, när är maten färdig? Den är skojig. Jag tycker det. Maria Palmqvist. Batman, maten färdig. Tack så mycket återigen för att ni faktiskt spelar bingolott. Och det tycker jag är jättekul. Det betyder att jag har jobb. Men framförallt så går ju allt överskott till föreningslivet. Och det är så oerhört viktigt, tror jag, för barn och ungdomarna i dessa dagar. Och med det sagt så vill jag att ni ska stanna kvar, tränga er närmare scenen. För nu är det dags återigen och ni har inte kunnat undgå dem. Här är Ronny Dahl! Applåder! Vi tänkte gulla lite grann med era öron ungefär 15 minuter. Är det tillsagt? Så vi gör det. Some